Era forte proprio. Yep. Diventa su come adesso. Ok, quindi è un po' il sistema. Ora scusate. Cos'è per me Fichte Kevin? Sì, è spiegato come si chiama Fichte. Then, practice step one. Det är jättegott. Deep break deep. Den så. Jag ska få ta en sig att lycka till ansiktet. Så vi ses. Nu har jag smått in ett förstärkt femman i ansiktet. Jag kommer att stappa himla. Därpå. Ska jag se. Så. Vi ska titta bort det som. Tåka med en handduk lite försiktigt. Så. Så. Nu har jag använt första krämen. Men. Ja. Vi är nu ska man den här är proaktiv mellan men bakgrunden är inte så. Så nu ska vi ta den där och den här ut. Jag lyfter lite ansiktet där. Så den här ska jag bara lägga upp i ansiktet och du lyfter det. Så nu har jag använt den första krämen. Så, ska vara en väldigt stark som ska använda vattnet med den här krämen. Nu har jag bräckt det på.